Idéer som tidigare betraktats som konspirationsteorier har nu börjat föras fram av etablerade medier. TV4 uppmärksammade under tisdagen den 21 december ett svenskt företag som har utvecklat ett mikrochip som kan skanna information under huden. och Fenomenet rubriceras av TV4 som framtidens vaccinbevis. Uppmärksammandet kommer i samband med att Sveriges politiska ledning valt att införa vaccinpass i landet, i likhet med vad som skett i stora delar av världen. Hannes Sjöblad är VD för Disruptive Subdermals och demonstrerar i inslaget från TV4 hur chippet fungerar. Chippet placeras under huden, antingen mellan tummen och pekfingret eller i underarmen där det lätt kan skannas och föra över information. Fenomenet har fått stor uppmärksamhet sedan den kinesiska tidningen South China Morning Post den 17 december uppmärksammade idén på Twitter. Företaget är dock inte först ut med idén om att använda sig av chip. I Wisconsin i USA erbjöd teknologiföretaget 3 Square Market redan 2017 sina anställda att gratis operera in mikrochipimplantat som kan ge de anställda tillträde till låsta lokaler och möjligheten att betala för drycker och mat i fikarummet. Även i Sverige har både privata och statliga företag gått i samma tankar. I Västerås erbjöd badhuset Kokpunkten sina besökare att byta ut sina fysiska årskort mot chipimplantat under huden, istället för digitala armband. Statens Järnvägar var i maj 2017 först i världen att som statlig aktör kunna läsa av resenärernas biljetter på tågen som laddats ned till ett inopererat RFID-chip. Frågan är hur många man förväntar sig ska ta tekniken till sina hjärtan. Redan 2015 kunde en modell av Apples telefon låsas upp med hjälp av RFID-chip. Och året därpå gick koncern för Ericsson, Hans Vestberg, ut och delgav sin vision för år 2025. Alltså om tre år. Visionen var att svenska folket år 2025 skulle ha ett chip i sina kroppar som bland annat skulle kunna hålla reda på om man är fullt vaccinerad.